島の最大のライバル、ヨーロッパラリークロスチャンピオン。激しく駆け抜けていく。グレンコーブでの中間計測ではラグランドにあと3秒と迫る好タイムをマーク。Vägen bara svängde till och så var det rätt ut kilometer ner, så att de fick ha lite respekt för det. Och sen att det är riktigt dike här, det var inte krondike pratade på, men här var det rätt ner. Det var ju タイトコーナーが連続する上り坂もラグランドと遜色のない走りを見せる。好タイムを予感させるエクルンド、果たしてタイムは。Det var ju luften där uppe, att få luft själv, och det var inte bara motorn som käppade efter handen, utan jag själv, och de mesta andra åkte ju med syrgas in i näsan, och det fattade ju inte vi när vi kom dit.